Okej. Vi kör dem så den här först och sen... När vi väl är där så kan vi ju fucka upp allting. Ja, det är det som är liksom nöjet med att göra det. That's part of the fun. Vad heter det där? ODD. Oppositional... alltså när man motsätter sig allt.